Det är, vad är det idag? Det är tisdag. Det är tisdag häran. Och jag såg ju klockan är snart 12:30. Jag är på väg ner och ska träna nu. Jag har tagit det så lugnt hela morgonen. Steg upp 20:20. Det var jätteskönt. Jag vaknar någon gång vid strax innan 5 och går upp på toa. Och går och lägger mig och somnar om. Och det är så skönt. Det var så jätteskönt. Jag vaknar faktiskt 9. Men jag känner liksom bara en halvtimme till. Så det blev lite längre. Men som sagt, jag är på väg ner till träningen. Och ska styrketräna idag. Så det är inte så jättemycket motion idag. Det ska bli cykel idag. Så jag hoppas att, i och med att det är så sent nu. Och det är lunch. Så vet jag inte om det är så mycket folk. Jag har ingen aning, ärligt talat. Skitsamma, solen går i moln till och från, så jag känner liksom om det ska börja regna så vill jag vara ner på gymmet och sen bara direkt hem. Jag tar inte med mig paraply för jag ska bara hem. Och jag är ändå så svettig ändå så gör ingenting att jag blir blöt. Det är bara att jag hänger upp grejerna på tork. Ses senare. Tillbaka. Back again. Klockan är 20:04 nu. Så jag tänkte faktiskt, jag tog ingen mellanmål eller lunch eller någonting. Jag kör igång. Här är en portion köttfärsröra med rödkål i. När jag gör den röran så har jag ingen pasta, ingen potatis och ingen ris till det. Jag har det bara som det är. Och här har jag en annan liten klodd med vanlig köttfärssås men ingen pasta i. Så de två ska jag ta i min stora gryta här. Stora gryta, men jag tror faktiskt att de kommer försvinna i grytan. För liksom, det är inte så mycket av det egentligen. Men skitsamma, det ska ätas. Och jag är ganska sugen på det också. Det ska bli intressant när man mixar ihop två stycken så här. Det är jätteintressant verkligen. För man vet inte hur smakerna kommer att bli. För det är ju nästan samma kryddor i, men olika starka hur mycket jag har tagit i liksom. Men det ska bli riktigt spännande och jag är vrålhungrig som sagt. Jag har bara ätit frukost så detta ska i. Jag ska ta, jag har, vad är det den? Ja. Pasta som jag ska lägga ner i röran sen och värma upp där i. Jag ska ha ketchup och det ligger där i också. Så jag avslutar nu. För det händer inte mer. Jag kommer tillbaka imorgon. Som vanligt. Och så ska jag sätta mig och redigera det som jag har spelat in. Så ha det så bra. Så ses vi. God morgon. Och det är onsdag idag. Jag har inte kammat ut håret. Klockan är 9:11. Jag börjar 9:30. Jag ska ner om källaren köra igång två maskiner. Jag har fixat mina naglar. Titta, vad snyggt. Jag tyckte om det, för det är grönt. Jag ska till skolan som sagt och det är matte. Så jag tar inte med mig kameran. Jag gör faktiskt inte det. Så att vi ses här hemma igen och det händer inte jättemycket idag. Jag hade lätt kunnat gå ner och träna för jag känner av att min mage börjar försvinna. Alltså det är helt sjukt, det kanske inte syns om jag skulle visa er. Men jag känner av det jättemycket. Eller jättemycket, men jag känner skillnad. Jag gör faktiskt det. Och jag är glad över det. Sen kan det vara psykiskt, alltså liksom att man vill ha gå ner i vikt. Men det här skulle jag vilja. Alltså kan inte detta försvinna? Men i alla fall, jag ska ner om källaren. Sen ska jag till skolan. Vi ses senare. Jaha, då var man hemma. Jag fick lämna skolan tidigare. Vi slutar egentligen om en timme. Klockan är 10:30. Vi slutar 11:30. Men jag fick så extremt ont i huvudet. Och blev så hängig. Det var så att stolen. Vi fick rulla ner. Och sen när vi rullade ner så blev det mörkt. Men det tycker jag egentligen är skönare. Så vi tände i taket. Så jag vet inte om jag reagerade på
ljusrören. Det kan faktiskt vara så att jag är... Jag vet inte om jag är jätteextrem ljuskänslig egentligen. För jag har ju alltid solglasögon på mig när jag är ute i alla fall. Och ibland... Inne ska jag... Men ibland skulle jag vilja faktiskt ha inomhus hemma hos min mamma. Vid köksbordet. För att det är så pass jobbigt ljus. Faktiskt. Jag ska lägga mig i soffan och vila lite. Sen blir det lunch. Och sen ska jag tvätta i alla fall. Det blir bara två maskiner. Jag kunde inte tvätta i morse. För det var någon som hade bokat upp sig på den tiden före min tid. Så, men det kommer gå snabbt. Alltså, herregud. Kör in det klockan ett. Det är färdigt innan två. Men liksom, i och med att jag inte riktigt mår bra så... och så ska jag ställa det på balkongen och vädra. Och lufttorkade tänkte jag faktiskt. En del av det. Så det torkar ju ganska snabbt faktiskt. Så det är nice. Men vi ses och hörs senare. Oh my god. Då har man tagit det lugnt. Faktiskt. Jag har inte kunnat göra någonting. Alltså liksom nej. Jag har suttit och tagit det lugnt. Jag försökte läsa min bok. Men jag kunde ju inte. Det gick inte läsa. Fick inte fram någonting. Alltså jag såg inte texten. Det var helt sinnessjukt. Men jag slumrade till och framför tvn. Jätteskönt. Och, oh my god. Alltså verkligen. Filmer är väldigt bra när man håller på. Liksom. Jag sparade faktiskt Harry Potter. Så jag hade ju Twilight i. Så jag såg färdigt den filmen. Och sen somnade jag nu från den i en halvtimme. Så var det liksom bara. Ja, då får jag försöka hålla mig vaken sen. Klockan är nu 16:15. Jag ska fixa med chicken nuggets. Jag är hungrig men ändå inte hungrig. Och sen tar jag kväll helt enkelt. Så vi ses imorgon igen. Ja, det gör vi. Ha det.